Men jag kan tycka på något sätt att det är ganska naturligt att allt det viktiga jag har att säga måste komma i en bok. Mm. Alltså jag gör människor en tjänst med den här boken, så då jag har faktiskt tänkt på det. Jag fattar, okej, ja. Nej, men då börjar jag i alla fall skriva den här boken. I den här serien träffar jag Per Lernström kända, mindre kända och framförallt i mitt tycke intressanta personer. För att ta reda på vad som tagit dem dit de är idag. Och framförallt så söker jag svaret på frågan, hur blev det så här? Jag har dragit ut på det här oerhört mycket. För att jag tycker att det är så jobbigt. Jag har bloggat så länge och då når det folk direkt och man kan ha en diskussion på nätet liksom och kommentera. Men när man skriver ner och det kommer i en tryckt form så är det på liksom mycket mer allvar. Karin, mm. Signhild, ja, ja, ja. Kakan Hermansson, 34 år gammal. Du är ju, vad ska vi titulera, någon form av allkonstnär skulle jag vilja säga. Renässanskvinna. Ja, det kan man också men jag säga. Är ju faktiskt också främst konstnär, det är många som glömmer det. Ja, konstnär, programledare, kulturpersonlighet tycker jag ska flikas in där någonstans också. Och du lever tillsammans med din flickvän Hanna, som du ska åka och träffa efter den här inspelningen. Ja. Därför lite stressad över detta. Jag är lite stressad, men det är ju inte mitt fel. Nej. Men just du skriver också på en bok om det som man kan beskriva som ditt liv och väldigt mycket tankar omkring det. Ja. Ja. Hur blev det så här, Kakan? Skiten måste ut. Det är bra skit. Det måste ut liksom. Mm. Mm. Och så var det är ju några förlag som har hört av sig, så valde jag ett. Det var ett som liksom försökte locka mig direkt med att jag skulle få mer pengar. Men då sa jag nej, för jag har ett väldigt bra förlag. Mm. Var det mycket pengar? Alltså det är ju inte så mycket pengar. Jag är Zlatan liksom. Och jag är ju inte heller David. David Lagercrantz heter han ju. Nej men då... När var det här ungefär? Det här är kanske över ett år sedan som jag började sammanfatta på något sätt vad jag skulle skriva om. Sen åkte jag till Palma i september. Låste in mig i en lägenhet. Satte på AC:n. Alltså du vet, jag hatar ju värme. Mm-hmm. Det var ju dumt att åka till Palma. Men det var så bra för att men där känner man ju ingen. Nej, okay. Sätter på AC:n på 19 grader och bara satt där och skrev. Vem skulle du säga att du skriver boken för? För unga tjejer och typ hbtq-personer som vill känna sig bekräftade i att deras åsikter och analyser är rätt. Liksom. Att, jag tänker som feminist och antirasist eller kvinnor och rasifierade så kan man ofta känna sig ganska så paranoid eftersom man hela tiden får höra att vadå, vi lever inte i patriarkatet är inte så farligt eller Sverige är inte homofobiskt eller vadå, vi har inte ett rasistiskt samhälle. Och jag tror att det kan vara bra för människor att få läsa när och få det bekräftat. Nej men jag är inte sjuk i huvudet utan det finns människor som tycker så här som är som jag. Många författare beskriver det som lite obehagligt när man väl släpper boken. Alltså man är lite orolig. Och... Ja. Ja, alltså absolut. Men det är också så här, du vet, jag är konst. Och jag är kanske med på vernissagen och pratar om det. Men boken, den försvinner ju iväg till någon som sitter och läser den i sin liksom, soffa. Mm. Och jag har ingen koll på det alls. Vad den tycker. Det är läskigt alltså. Men jag tänker också så här, ja men det är väl bara att göra det. Ja men det är väl klart att man bara ska göra det. Men det är ju samtidigt så att, att det händer ju någon. Det finns en helhet kring böcker som du är inne på här. Som gör att det blir lite läbbigt. Men vet du vad? Jag tänker så som du känner mig. Den är en sån bok som jag är. Den är så här öppen, hård, rolig och varm typ. Mm. När man lär känna dig, Kakan, så får man ju en väldigt annorlunda bild än den åtminstone jag hade innan. Mm. Du avfärdas ju ganska enkelt av många som en liksom, hardcore feminist som inte överhuvudtaget kan liksom föra en diskussion med man. Men tror du verkligen att den bilden är, att den finns, att det är så fortfarande? Ja, men att du kanske inte är fullt lika... Taggarna utåt. Nej. Mm. Är det korrekt? Är det en korrekt analys? Ja, det är det. Men jag skulle nog säga att mina politiska åsikter har inte lugnat sig. Det är bara att man får ha andra strategier. Också när man blir en offentlig person, då kan man inte hålla på. Hur var du innan då? Om vi var ute och någon tafsade, men då gav jag den stryk. Alltså det var liksom, jag hade ingen... Har du åkt dit för någon? Alltså... Nej. Och det är preskriberat nu. Ja. Det var ju det. Och det är mer än 10 år sedan, eller? Eller? Nej, jag har aldrig åkt dit för någonting sånt. Men nej, sånt håller jag inte riktigt på med nu. Men alltså om det behövs så är jag där, absolut. Mm.
Om du går tillbaka till din karriär så var du med i julkalendern nu. Mm. Det blev ganska mycket liv kring den här kalendern. Nej, alltså den blev ju anmäld 19 gånger var det 12 handlade om mig. Mm. Var det så? Mm. Men det är ganska lite anmälningar. Alltså 19 anmälningar är inte jättemycket. Nej, det är hela 5 avsnitt som inte anmäldes. Det kanske inte handlar så jättemycket om julkalendern. Det handlar om andra faktorer som till exempel att jag tror att 2015 var så här året som toppades av att folk tror att de har rätt till en åsikt. Folk kan jo, men alltså, jag bryr mig ingenting om det där. Nej. Vem bryr, alltså, om folk har problem med att barn dricker alltså, alkoholfri öl och folk bara, nej men nu, nej men gud jag såg på julkalendern, det var så hemskt. Nej men då, alltså, va? Mm. Har du inte bättre saker för dig? Världen brinner. Men att göra den, alltså det var så stort, det var så fantastiskt, det var så utvecklande för mig och liksom också så bli tagen på allvar som jag har blivit av alla i den produktionen som skådis. Mm. Och jag lärde mig väldigt mycket liksom att man kan ta egna initiativ och så där från Karin och, eller ja, från Karin och Erik och Lotta. Och så jävla roligt. Sen dess har du blivit väldigt känd får man säga och ja, gjort väldigt mycket. Och bland annat så var du och din pappa med På spåret här nu. Hur blev det att ni kom det här sig att ni var med där? Vi hade varit med Morgonpasset och tagit ett nytt så här gruppfoto. Och då hade Martina varit med på spåret. Ja, just så det, var det som ja, att jag och Hanna bara, varför, alltså kränkta, varför är inte vi med? Jag tar upp mobilen, ringer På spåret-producenten och säger, hej där Kakan Hermansson, vet du vem jag är? Ja, jag vill vara med på spåret. Jo men vi har faktiskt tänkt på dig lite och bara vi vill att du och din pappa kommer och testar. Och då testade vi, alltså vi var så bra på det där testprogrammet. Vi bara, alltså vi åkte ju ut direkt, vi gjorde ju 2 matcher och åkte ut. Men jag vill ändå understryka att vi bara förlorade med 2 poäng mot dem som vann. När man tittar på din karriär hos Kakan så har det ju inte alltid varit de här liksom längre grejerna. Utan det har oftast varit de mindre som har smält till lite grann också. Man ser liksom Gills veranda till exempel. Mm. Blev ju jättemycket snack om verkligen. Hur kom det sig att du var med där? Nej men Agnes Lo Åkerlind som gjorde hela den där serien berättade för mig att hon skulle göra den här serien. Och vi började fila på ett program som skulle ta upp homofobi i södern och countryn. Men där var vi ju, eftersom jag inte är musiker, var ju tvungen att liksom övertyga om att jag skulle vara en av de här 6 personerna. Och det var ju inte självklart. Men vi fick i alla fall till det. Och åkte. Alltså det var inte kul alls. Det var bara att bita ihop. 5 dagar, jag åkte hem 2 dagar tidigare. Jag menar, så mycket som jag gråter i det där programmet, det var ju bara en litet axplock av hur det verkligen kändes att vara där. Väldigt mycket så här don't ask, don't tell-mentalitet. På också de personer som jag kände som kanske levde som lesbiska i hemlighet, kände massa lesbiska och själv levde öppet som lesbiska. Typ, ja, man behöver inte prata om det. Jag säger bara, varför ska inte jag kunna prata om mitt liv? Varför ska jag så här klippa bort vikter? Ska inte jag prata om Hanna liksom? Ska inte jag prata om den, så här, den viktigaste kampen för mig? Nej, det var ju så jävla konstigt. Alltså. Det var så konstigt där. Men du var inne på politiken själv där lite grann. Hur föddes den här, den sidan av dig? Den är ju direkt inkörd hemifrån. Ja, det är så? Ja, modersmjölken. Vi har liksom alltid pratat väldigt mycket politik hemma och religion och samhälle. Alltså, det har ju aldrig varit tyst. Jag har ju till och med fått tillverka ett sånt här demokratiägg som man får hålla när man pratar. Och sen nästa person som vi pratar får ta det, så att, för att annars så skriker vi bara till varandra. Ja, just det. Kommer du ihåg när du själv någonstans tog beslut, du vill säga, men när du insåg att okej, det här står jag för? Alltså, oavsett om det kommer från familjen så måste man ju någonstans fatta beslutet själv. När jag tänker tillbaka så var det på mellanstadiet, kanske när jag var 11. Men jag var ju också så himla ensam med det. Det var inte som att det fanns andra 11-åringar som bara, feminism. Men hur skulle du beskriva dig själv som elev, tror du? Säger du med ett Nej, men jag typ i 5:an hade jag ju kvarsittning typ varje dag. Men det var att jag pratade mycket due to ADHD och inte ha någon impulskontroll. Och kanske tycka att det var tråkigt. Du har fått en ADHD-diagnos? Mm, 2010. Det var ju också därför jag blev feminist. Jag märkte så tidigt att jag blev
behandlad annorlunda än de som pratade mycket som var killar liksom. Tänker du ibland att så här, jag borde bara ha liksom skitit i det här. Jag borde bara ha varit så mycket enklare att inte vara den här personen som låter så mycket. Ja men gud, verkligen. Oftast tänker jag så när jag får som mest hat och hot. När typ så säkerhetspersonalen är hemma och kollar min lägenhet för jag får så mycket hot. Då tänker jag ganska ofta så. Men har du beskydd ofta? En period hade jag det. Då blir det ju helt plötsligt väldigt verkligt. Alltså superverkligt. Två stycken som följer mig från taxin till studion och utanför studion. Och sen efter, någon gång när jag var klar. Jag bara, jag är klar nu, jag går nu till min taxi. De bara, okej, hej då. Går, ska jag ha ett möte på SVT? Jag bara, men vadå? Följer ni efter mig nu? Och de bara, nej. Jag bara, men jag ser ju att ni följer efter mig. Det var liksom två vakter som gick efter mig. Jag bara, men kan vi säga det? Men då var det som att de bara, vi kan inte försäkra dig om att det inte står en galning där. Nej. En morgon klockan 6 och vem orkar gå upp så tidigt? Vad är det för typ av hot du får som innebär den? Typ, jag ska skära av dig brösten och steka dem. Jag ska våldta dig. Alltså mycket detaljerade misshandel. Hur blir du då? Jag tänker så här, vill någon mörda mig så kommer de göra det. Men, det är en superhemsk tanke också. Men ja, det är klart att jag tänker så. Och då tänker jag så i kanske 35, max 40 sekunder. Sen bara, på hästen igen. Alltså, jag kan ju liksom inte göra det här. Vem ska göra det då? Mm. Jag var satt på den här jorden för att göra det här. Är du rädd? Nej, jag är inte. Jag har varit det, men nu är jag inte det så mycket. Varför det? Det är ju det mest naturliga. Att män blir så upprörda. För det är ju bara män. Förutom en kvinna på morgonpasset som anmälde mig för hets mot heterosexuella. Kakan Hermansson vill att alla ska vara homosexuella. Ja, hon kämpar på för hon också. Så, ja, jag erkänner. Jag skojar. Alltså, Konstfack har du pluggat på. Mm. Hur blir det så? Ja, alltså jag fattade ju inte förrän ganska sent att det gick att bli konstnär. Och då tänkte jag, nej men tänk så skulle jag bli det. Och då var mina föräldrar väldigt sådär, ja Karin, du ska bli vad du vill bli. Vill du bli läkare? Vill du bli bagare? Vill du bli du kan bli vad du vill. För den uppmuntran hade de inte fått hemifrån. Nej. Så att de var ju väldigt så på mig och min syster, gör vad du vill. Och ni kan bli allting, ni är kapabla till allting. Men då gick jag så här förberedande skolor och sen så sökte in tre gånger. Var på intervju två gånger. Sista gången jag var på intervju så var det som att min professor bara, ja, alltså vi måste väl ta in dig nu. alltså uppgiv, alltså trött på mig redan innan jag hade börjat på skolan. Och sen så gick jag där och det var ju så där kul, men det blev bättre sen liksom. Varför var det så där kul? Du vet, ändå så här, kom direkt från så aktivisthållet och tyckte att det var det viktigaste som fanns. Så det, politik var det viktigt, bara ska man hålla på med konst? Vem bryr sig om en jävla kruka när folk dör liksom? Men sen så fick jag en ny professor och hon är fantastisk liksom och är fortfarande professor där. Nej. Vad var det som födde den här konstnärsidén då? Kommer du ihåg det? Ja, men jag tror att det var att jag då som den där rastlösa personen började på en kvällskurs på så här vuxenskolan med lera och bara kände väl att det var härligt. Och men vad fick du göra det då? Nej, men det var en kompis till mig hade gått det och så hade hon gjort så snygga saker. Jag tänkte, gud vad kul. Jag hade på med lera när jag var liten. Gjort jättemycket coola grejer som mamma såklart har slängt. Nej. Alltså jag kommer ihåg att jag gjorde en varmkorv med bröd. Det här lilla geniet, 7 år. Här mamma, hon bara, yeah, thanks a lot. Och slängde den. Nej, det sa hon inte. Jo. Nej. Nej, det sa hon inte. Men så, det var alltså en polare som hade gått den här... Ja, och så gick jag där på kvällen och sen, jag hade flyttat hemifrån allting, men då tog jag med mig lera hem och satt, jag kommer ihåg en fredagskväll, så satt jag hemma hos mina föräldrar och byggde en jävla tupp. De har den tuppen. Men den är inte slängd i alla fall? Nej, jag tror inte det. Nej. Inte senast jag var hemma. Byggde den och mamma bara, Karin, jag har aldrig sett dig så lugn på sin västgötska. Och då var det så, jag tror att det blev för mig, blev det någon sån grej att använda hjärnan ihop med mina händer. Det var något magiskt där som hände och det är ju liksom tålamodshatten trillar ju av ofta på mig. Mm. Men den satt på. Den satt kvar liksom. Och min mamma är ju alltid sån som fattar saker innan jag fattar det, så säger hon det till mig. Jag bara, nej mamma.
Och sen så har hon ju rätt alltid. Och det var ju så, det var ju mitt medel liksom. Hur kom det, ni har alltid varit så här tajta eller, i familjen? Ja, det har vi ju varit. Jag tror också att mina föräldrar tillsammans har blivit ett väldigt starkt par. Och sen var min syrra sjuk i cancer när hon var 14. Och de har förlorat syskon och liksom goda vänner. Jag tror att det är liksom, antingen så splittras man vid sådana tillfällen eller så blir man bara starkare ihop. Och så var det ju verkligen att vi blev starkare efter att min syrra var sjuk. Hur var du då när hon var sjuk? Hur blev du? Nej, men då, jag som alltid har varit en orolig själ blev ju ännu mer orolig. Fick jättemycket ångest, fick mycket panikångest, alltså attacker. Och jag gick också i trean på gymnasiet, så jag var ju så här, var med mitt handbollslag och tog studenten och gick på balen och allt sånt. Så att det var hela tiden tvära kast liksom. Jag kommer ihåg en speciell situation när jag kom hem från Lundaspelen. När jag hjälpte, alltså hon stod över toaletten och vi hjälpte henne så tillsammans att dra av hennes hår. Alltså det var det mest bisarra jag varit med om. Alltså du vet, den här lilla tösen. Och bara... Men målade du upp liksom scenarier av att hon skulle försvinna? Eller hur? 38 gånger om dagen, hennes begravning. Och då hade vi begravt två ganska unga kusiner, min mormor och morfar. En av mina goda vänner hade dött året innan. Alltså, jag hade så mycket referenser till död och helvete. Hur mycket har det format dig, tror du? Jättemycket. Alltså jättemycket. Och då, jag har ju liksom varit så orolig hela mitt liv, men det här var ju verkligen att lägga i poletten igen och igen och igen. Jag har gått i terapi i 6 år. Mm. För att jag är DJ oro liksom. Alltså, hur tar det sig uttryck idag då? Nej, men om inte folk svarar, klipp till begravning. Alltså du vet, det fanns ju... Det fanns ju ingen liksom gråzon, det var bara död. Alltså jag... Kan det vara så fortfarande? Nej, nu är det inte riktigt så. Men det beror väldigt mycket på min flickvän också. Dels absolut min terapi, men också väldigt mycket att typ, i början när vi blev ihop. Jag bara, Hanna, du måste svara när jag ringer. Hon bara, varför? Jag bara, fattar du inte att jag får ångest? Ja, men jag kan inte ta ansvar för din ångest. Say what? Jag bara, hur? Nej, det är klart du inte kan göra det. Så det har ju blivit liksom 1000 gånger bättre sen jag träffade henne. Om du inte hade gått Konstfack. Alltså det jag var ute efter lite grann är så här. Allt det som har hänt sen Konstfack. Ja. Det är ju väldigt mycket. Alltså det var där under den perioden som hela den här media-grejen egentligen hände. Ja, det hände ju när jag gick i tvåan på Konstfack. Då blev jag castad till en serie på SVT. Så gjorde vi den i 3 säsonger. Och det var ju skitkul. Men mycket av de där grejerna, så du vet, när man spelar in, också när man sänder radio, att det känns som att men det är bara vi här. Det är bara vi som lyssnar på det här. Det är bara vi som någonsin kommer se de här produktionerna. Så kan jag känna jämnt på radion. Mm. Känner du så med Idol-cirkusen också? Men det var ju så stort och så nytt. Det är därför jag frågar. Men jag tror också att så här, när jag började med Idol, då var det ändå som att jag bara... ville så anta nya utmaningar, typ som när jag gjorde Elle-galan nu. Jag bara, fan vad vidrigt och jobbigt det här är att göra live-grejer. Men det är väl bäst att jag lär mig det. Men var kommer det modet ifrån då? För det är ju en... spännande. Jag tror mer att det handlar om att så här, för de flesta människor, de skulle aldrig kunna ställa sig på en scen och göra det. För att de skulle få panik av det där. Jag tycker, alltså för mig känns det ganska självklart att stå på en scen och människor tittar på mig. Jag tycker inte att det är konstigt. Det är andra saker som är jobbigt för mig, att hålla reda på saker. Det är någon som pratar i mitt öra. Alltså det är sådana detaljer som jag tycker, men just det att stå på scenen och typ så 1 miljon människor kollar på mig. Det tycker inte jag är jobbigt. Jag tycker att det är ganska naturligt typ. Ja, jag tänker att jag har fått mycket, väldigt mycket från mina föräldrar. Att de bara, du gör vad du vill, du kan vara vad du vill. Verkligen. Du, om vi skulle försöka sammanfatta det här då, och försöka svara på den här frågan som vi började med att ställa. Mm. Hur det blev så här egentligen, så kan man väl någonstans konstatera att det som började med en härlig, numera slängd varmkorv och en kompis som hade gått en kurs. Mm. Var väl ändå något form av startskott på att du landade väldigt mycket. Ja, verkligen. Ja, det är ju helt sjukt. Jag ska ha en stor liksom solutställning i sommar på Lars Lerins museum Sandgrund.
kommer det komma en variant av korven på den? Du, det ska fan med göra den. Kan du inte göra det? Och vet du, den ska heta Tack mamma. Med en ledsen smiley. Tack mor. Exakt. Du, Kakan, vad trevligt att du kom. Tack, och det var bra att vi fick träffas. Det här är ändå så att man... Det här kommer inte att kännas någonstans. Det här är bara folk som du har hyrt in. Vi tar, nej men vi har typ en produktionsledare.